Idag tänkte jag visa en ny sammansättningsmetod som ni kan testa på, som är relativt enkel, blir ganska hållfast och är relativt snygg. Och sammansättningsmetoden kallar jag genomgående plugg med lim. Häng med! Ja, ni får tänka er att vi ska sätta ihop de här två bitarna. Det kan ju lika gärna vara så att vi ska sätta ihop fyra bitar. Jag visar ett hörn. Och det går helt enkelt till så här att du har trälim och ett par limklämmor. Du stryker lim på den änden du vill limma fast. Och se till att det blir en jämn och fin skarv. Drar åt så där. Och sen kan du ta och sätta in på andra sidan här också. Jag kollar så att vinkeln stämmer, att den är 90 grader, för det var det som tanken var. Och det stämde. Nu låter jag bara den ligga och torka tills den är helt torr, så ska vi fortsätta. Så, nu när limmet är torrt så släpper jag på tvingarna. Nu ska jag märka ut vad jag ska borra, för jag ska använda ett spiralborr och pelarborrmaskin och borra rakt ner in i genom ner i nästa träbit. Och sen slå i en plugg där. För att märka ut så vill jag att borret ska träffa i mitten. Då använder jag strykmåttet. Och jag tror jag ska ha två pluggar på den här. Jag märker ut det. Och ungefär var jag ska ha in på bredden. Jag brukar ta så det ser bra ut. Och det där känns ganska bra. Där har jag två märken. Där ska jag borra nu. Rakt ner igenom så. Så, du har två stycken hål där, jag har två pluggar, jag har en liten hammare och jag har lim. Och limmet, det blir väldigt svårt att pilla i med penseln där, så jag tar en liten träpinne som jag har. Inte för mycket lim på pinnen och så stryker jag ner det i hålet här. Sen så tar jag min plugg och så slår jag ner den tills det tar emot. Lägger jag för mycket lim här i nu, då är det risk att jag spräcker träbiten. Lägger för lite, fäster inte. Det som man kan se när man har såna här pluggar som har små räfflor på sig, det är att när man slår i pluggen ner i botten så pyser det ut lite lim här uppe. Kommer det upp lite lim när jag slår ner. Då har man lagt i lagom mycket lim. Nu låter vi detta torka. Sen så ska vi såga av pluggarna. Och så ska vi putsa till så det blir snyggt. Nu ska jag såga av de här. Jag har spänt fast biten i bänken. Jag tar en såg med en fintandad såg med små tänder på. Sen lägger jag den in till brädan här, in till pluggarna, och så sågar jag försiktigt. Så, nu har ni fått se en ny sorts sammansättningsmetod som är relativt enkel att genomföra, ganska dekorativ och relativt stark. Nu är det din tur att pröva. Lycka till!